Liam Hallen i Järfälla för att spela smartcurling. Och du heter? Kalle Nissar. Kalle som är bas för curlinggänget kan man säga. Ja, kan vi håller på i 12 år här. 12 år här på det här stället? Nej, inte på det här stället. Då var vi i numera gymnastiksalen där borta vid Viksjö. De två, tre första åren. Ja. Hur många är ni som spelar? Ja, idag är vi bara 17, men vi brukar vara upp till 25. Okej. Okay. Och hur ofta spelar ni curling? Vi spelar en gång i veckan. En gång i veckan? Vi börjar idag och så håller vi på tills en, med uppehåll för jul, men sen till den 1 april. Jaha. Tack. Ska vi spela nu eller vad ska vi göra? Eller får vi sitta ett tag? Ja, det gör vi så här. Vi tar in oss här.